kvöld är spännande EM under Kappingardister med kvinnolandslinjen till Följon och Makedonia. Vi får vänjare och spelare gott. Välkommen till Frukast! Så Stahl Kristiansen, Jotbar Vänjare och Vivian Petersen på Alverje. Välkommen! Tack för det! Tack för det! Så för som vi börjar vid här, hur ser det så här kvinnor fyra till både snar och lite framman? Vi skulle vara väl fyra. Men vi där var finns ju onkel Elbo och Pascal Nina blev fick en skia i Vikskift någon. Och Lillian har en skia i handen i adress vi, men annars skulle det vara gott. Ja. Hur smette du och Vivian att tidigare för kvart är detta för li? Jag hade vidare väl för det. Som han säger så har vi det öppen vid nöcken Elbo och dessa affär. Och det är ganska käft någon latta uppgåva. Men lägen som är ett år går och jag vet att det blir allt för jag får gott och slut morgon. Men hva mot gjør det at dømes Nynna ikke vi? Nei, til Nynna har vært vi i håpen og i nekvar. Og så fyrir jeg sindra at man tykker, men vi tar var gode venker, så det skal nok ikke være godt. Vivian, du spiller daglig i Oslande, men har du ment en ekv når du veier i godt vel et år? Ja, det har jag haft. Jag har ment med bäge mentalt och fysiskt och vant morgonen när jag har gjort det här. Så ja, det har väldigt sagt jag haft. Har du kunnat sitta dator i lastis någon i morgon och i nästa vecka? Nej, i vikskift nu? Jo, det hoppas jag. Det hoppas jag. Det tar för spårningar, men det hoppas jag. Vånade det. Jag får hjälp för att göra mycket till att bräcka det. Men vet att det närka om detta makedonska lie för jag spelade mot dem i 2016 och tappade och tappade bara vi två i mål. Men är det så många lojkar där eller gosse? Det är nog långt där bollen är den samma. Och smavis utskiftningar är det. Och det är lojkar som är professionella som spelar i Makedonien, i Ungarn, i Grekland och i Danmark och Norge. Så det är professionella spelare. Men jag hade det till 15 månader sedan vi spalte och så igen här Makedonien spalte några distrikt bäj mot Serbia och mot Sverige som vi där i Bölts sedan vi. Så vi där är sen ser några video och gjort några analyser av Lina. Men Makedonien i Moltikon? Ja, till det att jag ska alltid vara till att vi ger en 100 mer än 100% insats för det. Det är liksom ett känn tja för en gång till att vi skulle strujas och strävas allt vad vi kunde. Och så må vi sitta och slänga det här ber om allt han där igen. Men vi får ödligen för en att strujas som några liv. Men kvart är styrkjen tja tycker vi Vivian helt då? Vi är inte stora här. Men vi är lite kvickar, så jag hade att vi kan satsa på att kvicka. Och hvis som Makedonien är stora dörrstärskar och kanske inte så tjata vändningarna, så hvis vi får spel på torra vägläggar som till att vi tjata fram i all upp och solsnäcka. Är så samtidigt att vi får ett att här till skulle satsa på? Ja, och vi det är så ägstning en parstad att förska spelen till att vi kommer att välja offensivt varje spel. Och här är det om till åkerna att vinna sig man mot man då duellen och bråta spel så där man är vi det aggressiva och ja kontantar i varje spel då och så i kontrafasen är att vi det att vi spelar direkta med denna kött nya och i all uppen är det något ting som vi tar teckna spelet upp och till när vi att isen här vi skulle vara gå mot det i duellspel. Nu har vi ett synsyn i Ato i att några älbo är kommande och tog er hoppen inte så bra som man kunde vara. Men här var det nog att sätta in till att första tjeta vi med? Ja. Jag har alltid ägstning att nivån är jämnt. Och det vill säga att man skiftar ut att livet blir inte bättre, inte värre, men vi har några möjligheter via skifta, via att man har en jaunan och gåan hopp. Kan man ta oss om att det är någon av oss som lojkar att kanske äka åpert för att lycka? Allt jag mamma någon, nej vad. Tänk du till att Vivian? Ja, det är jag med.
Nej, det är egentligen attra det är vi skulle vara ett li och det är att alla läkare skulle vara klara till den dagen och göra sitt allra bästa. Men kvar är det så utlitna för ända dessen för att få och ett gott utslut, vad helt du? Jo, i allt är att vi ska vara 120% klara och ska ha en brandvärja och en några goa målmän och spela på det sköta spelet. Alltså, hvis vi är då 120% klarar och är villiga att ladda offra och 120% så halter jag utlitna för en gång slut jag går. Kan det vara blå en distor här tid vinna? Ja, inte vet. Det är riktigt att säga på förhand. Men vi får kvar för att göra allt vi kunde göra för att vinna en distor. Det gör vi allt. Jag får inte att det går allra bäst att nå. Tack för det.